här är det. Var inte den här bilden på appen där? Ja, här var den. En grej, ja. Ralf! Ettan, två. Är det här? Men titta, här kommer långväga gäster, säger jag. Jajamän! Örjan Bengtfors och det här är Kjell Nyman det och Thomas Ehrling. Men härligt att ha er här. Kom ända från Älglösa förstår jag. Ja, vi gick över berget. Ja, men det var inte så jävla långt. Vad kan det vara? 12 mil? Ja, det är ju inte mycket. Det är ju inte mycket, nej. Ja, men vi hittar ju dig i den appen där. Mm. Jag tänkte vi skulle göra ett litet besök då och se vad det var för svin här. Ja, jag har ju sammanlagt 7 stycken här nu. Det här är ju de 3 finaste avelsgrisarna som jag har tagit från Mellaneuropa. Ja då, lite kaffe på det här så. Mycket information, men man lär ju ha. Jag tycker de har som en glansig päls. Har du tänkt på det? Är det? Är det för att de blir smidigare? Kjell Nyman. Blir smidigare tycker jag. Kjell Nyman, håll käften. Hur gammal kan de bli? Är det uppåt 80 år kanske? Ja då, det vet jag. Det var väl allt av det. Men du, vad sa du? Vilket land var de ifrån? Kjell Nyman, det räcker. Ara, vi är väl klara här nu. Fine vildsvin så. Det där var en hona. Det såg jag. Visst var det där en hona? Dravens mäll. Jajamän. Ara. Ja, då tror jag det blir en liten stärpsup på det här. Upp till ladan. Då var vi klara här. Kan man ta lite mjölk i kaffe? Fan! Vad är det för fel i huvudet på dig, Kjell Nyman? Jag håller på att skämmas ögon ur minne där. Jag har ju sagt åt att hålla borta kojäveln härifrån. Inte en jävla gång jag vill se dig in i ladan. För helvete, Kjell Nyman. Vad ska jag göra nu då? Du ska vara utanför här och du kommer för fan inte in. Kjell till Arjan kom. Jävlar vad roligt vi har. Kom. Men kan inte jag komma in? Kom. Svar nej. Allting har slocknat, det är jävligt kallt. Kan jag inte bara få komma in nu? Snälla. Thomas Ehrling, mina lov, jag kan anta ligga i din jacka. Det är så jävla kallt nu. Jag kommer alltid ha svart kaffe. Rivet ska det vara, det ska vara så rivet. Snälla, kan du svara nu? Snälla, svara då. Jag ska aldrig om mig, aldrig mer.